Jag ska beräkna massan vatten som bildas om en blandning av 50 gram vätgas och 100 gram syrgas exploderar. Jag börjar med att skriva reaktionsformel här för reaktionen. Jag har vätgas H2 adderat med syrgas som flyger i luften och bildar H2O. För att balansera så måste jag ha en tvåa där och en tvåa där. Sedan tittar jag på molmassan för H2 och molmassan för O2. Molmassan för vätgas, det är 2 multiplicerat med 1,008. Och molmassan för syrgas är 2 multiplicerat med 15,999 lika med. Så då tar vi och räknar det här. Den första, den blir 2,016. Och den andra, den blir då 31,998 gram per mol. Gram per mol. Sådär. Sedan så vet jag molmassorna och jag vet massorna här av vätgas och syrgas. Så kan jag räkna ut hur stor substansmängd 50 gram vätgas är. Så då tar vi H2 där. Så substansmängden är massan genom molmassan. Alltså 50 delat med 2,016. Och så sen har vi substansmängden O2. Massan genom molmassan. Alltså 100 delat med 31,998. Så räknar vi de här två. Vi börjar med vätgasen då. 50 delat med 2,016. Och så sen har vi 100 delat med 31,998. Sådär. Så jag har 24,802 mol av den där. Och där har jag 3,1252 mol. Sådär. Och så ser jag då att det går dubbelt så många vätgas som syrgas. Så jag behöver hälften så mycket syrgas som jag behöver vätgas. Men den här substansmängden är mycket mindre. Så syrgas är utbytesbestämmande. Så den begränsar den här reaktionen. Så om jag ska titta på hur mycket vatten som kan bildas så ska jag jämföra och titta på ekvivalenta substansmängder mellan syre och vatten. Så förhållandet då mellan vatten och syrgas är ett 2:1 förhållande. Det bildas dubbelt så mycket vatten som jag har syrgas. Så substansmängden vatten, substansmängden H2O alltså, är alltså 2 multiplicerat med substansmängden O2. Så det blir 2 multiplicerat med 3,1252 som då är lika med 2 gånger 3,1252. 6,2504. 6,2504 mol. Sådär. Så då har jag substansmängden vatten som maximalt kan bildas. Den är sådär stor. Så då tar vi och tittar på hur mycket väger det här vattnet, H2O. Det är ju detsamma som substansmängd multiplicerat med molmassa. Så då måste jag veta molmassan för vatten. H2O är då lika med 2 gånger 1,008 adderat med syre som är 15,999. Och det här blir då 18,015 gram per mol. Sådär. Så då tar vi då den här massan vatten som är lika med substansmängden vatten 6,2504 och multiplicerar det med molmassan 18,015. Och gör jag det så får jag något resultat här, hoppas jag.
Så jag tar och multiplicerar det här med 18,015. Och då får jag det till här till 112,6. 112,6 gram. Och då ska vi avrunda till ett antal värdesiffror. Här har jag två värdesiffror i vätgas och jag har tre värdesiffror eventuellt i syrgas om vi säger att det här är 100 gram exakt. Eftersom att i mina beräkningar här har jag ju inte använt mig av vätgasen så antalet värdesiffror är ju ointressant där. Utan det som är intressant är de siffror som jag använt i mina beräkningar. Och då har jag tre värdesiffror där, alltså ska jag ha tre värdesiffror där och 113 gram. Så svar, det kan bildas 113 gram vatten.